Tanken är att man någon gång ska bli skuldfri när man har lånat pengar, givetvis. Och den dagen, den drömmer man ju efter under hela kredittiden. För det är inte roligt att vara i skuld. Och är det så att man har lånat lite pengar, man kanske har lånat en hundring av sina kompisar för att köpa lite mjölk och kaffe, då kanske man betalar tillbaka det i en klumpsumma. Eller det är väl det vanliga att man gör. Om man lånat mer pengar, säg att man har lånat 2 miljoner till en villa, då är det ganska sällan att man betalar dem kontant, höll jag på att säga, att man betalar dem vid ett tillfälle. Utan då avtalar man om delbetalning, och de här delbetalningarna, det är det som är en amortering. Och vi ska titta på två typer av amortering. Det första är det som kallas för rak amortering. Och det lånade beloppet amorteras med samma summa vid varje tillfälle. Då har man en rak amortering. Vanligtvis att man amorterar lite varje månad. Säg att man, som i vårt räkneexempel här, har vi pengar på den här aktien, 0 kronor här, 3000 kronor här, och så har vi månader här. Och som ni ser, det gröna fältet amortering. Vi ser att det är samma pengar, lika mycket pengar varje månad här som man ska betala. Och då kan vi alltså räkna med att det här, det är en rak amorteringsplan för det här lånet. Och vad blir då konsekvenserna av detta? Jo, det blir att man inte betalar lika mycket pengar under hela kredittiden varje månad. För att räntan är ju baserad på det lånade beloppet vid det givna tillfället. Och eftersom man amorterar så minskar ju beloppet man har skuld på, vilket gör att då blir ju också räntan lägre. Och som ni ser här då, så kan ni se att man betalar mest här i början utav kredittiden. Och till slut när man gör den sista amorteringen här, ja då har man ju nästan ingen ränta alls på den. Så fördelen att, ja, vad är fördelen, höll jag på att säga? Man har koll på hur mycket man amorterar varje månad. Och i slutändan så är ju räntan ganska liten. Så säg att man har amorterat av hälften, ja, då har vi gjort av med en stor del utav räntebördan. Räntebördan som vi har på oss. Annuitetsbetalning, det är en annan form av amortering. Och utgår ifrån då att man betalar samma summa varje betalningstillfälle. Återigen då, kanske varje månad. Och det här utgörs då givetvis av summan av amortering och ränta. Och eftersom det ska bli samma belopp hela tiden så krävs det då lite bättre matematiskt sinnade människor än vad jag är för att räkna ut det här, exakt vad det kommer bli man ska betala. Det gör man då enligt någonting som kallas för en annuitetstabell. Men ni kan ju titta på hur jag har ritat här i alla fall. Tanken är att den här linjen här ska vara rak. Jag vet inte varför den inte blev det, men det kan vi kanske bortse ifrån. Återigen, vi har pengar här, vi har månader här. Och som ni ser här så har vi ett konstant belopp vi betalar varje månad. Där räntan från början är en väldigt stor del utav det vi betalar. För att amorteringen har en lägre grad här. Men i takt med att vi har amorterat av så sjunker räntedelen och då ökar amorteringsdelen. Och här har vi väl kanske då en fördel med att vi betalar samma summa varje månad. Exempelvis om det nu är varje månad vi betalar det. Nackdelen kan ju bli att det kan vara lite dyrare för att man betalar ju inte av sitt lån lika fort. Eftersom man amorterar ganska lite i början i förhållande till vad man betalar i ränta. Så det finns för och nackdelar med olika system här, och jag är ingen matematikexpert så jag kan inte råda er till vad ni ska göra eller sådär, men man ska läsa på innan man lånar pengar. Det är väl det absolut viktigaste. Exempel då på formulering av rak amortering i skuldebrev. Då skulle man kunna skriva: amortering ska ske den sista dagen i varje månad från och med idag med ett belopp om, och sen så då amorteringsdelen jämte ränta enligt bestämmelserna i detta skuldebrev. Så då avtalar man alltså inte om exakt hur mycket man ska betala vid varje tillfälle, utan bara hur mycket är amorteringsdelen och
Jämte ränta skriver man, det betyder att sen tillkommer då ränta utifrån detta, utifrån regleringen i skuldebrevet. Och exempel på formulering av annuitetsbetalning i skuldebrev då räknar man ju ut hur mycket man ska betala vid varje enskilt tillfälle enligt den här annuitetstabellen. Och sen så skriver man in det i skuldebrevet. Så annuitetsbetalning ska erläggas den sista dagen i varje månad från och med idag med ett belopp om, och sen så har man skrivit in det där. Vad man har kommit fram till. Hoppas att det har framgått vad det är som gäller med den här amorteringen, även om jag inte är någon matematikexpert och inte någon väldigt duktig estetisk människa heller, så jag har kanske inte kan rita så där jättesnyggt. Ni ser att det lutar lite här och var, men jag hoppas att huvudinnehållet har gått fram i alla fall.